Vad är andlighet? Då och då kommer jag fortsätta göra dessa kortare videor där jag tydliggör definitioner kring ett ämne. Dels för att folk ska känna till min egen och tidlös utbildningsståndpunkt kring dessa ämnen. Och dels som en påminnelse åt mig själv då jag ibland glömmer bort klassiska begrepp jag själv inte brukar använda i tidlös utbildning. Några sådana begrepp är andlighet, religiositet, godhet, ondska, moral, karma, Gud och så vidare. Alla dessa begrepp har en motsvarighet eller analogi i tidlös utbildning. Men de har översatts till nya ord och begrepp eftersom folk inte längre förstår deras ursprungliga mening. Och när folk eller kulturen har glömt bort vad orden egentligen hänvisade till och tillskrivit dem sin egen betydelse, då är det bättre att använda nya eller andra ord för det du vill förmedla. Annars kommer människor feltolka vad du säger. Ofta brukar jag snarare använda dessa vanliga begrepp på ett nedvärderande sätt eftersom de ändå är förstörda. Till exempel, när jag kallar någon för en moralmänniska så menar jag inte någon med sann moral och så vidare. Så i den här videon tänkte jag prata kort om begreppet andlighet. Det korta svaret är att andlighet enklast översätts som väsentlighet. Och något som är väsentligt är också tidlöst. Så när jag pratar om väsentlighet eller tidlöshet så menar jag egentligen samma sak som andlighet. Det vill säga sann andlighet. Tidlös utbildning skulle kunna ha kallats andlig utbildning. Men jag använder inte ordet andlighet eftersom det blivit ett vagt begrepp som för många anses flummigt, naivt, vidskepligt eller religiöst. Bättre då att prata om väsentlighet eller tidlöshet. Psykologi är ett modernt begrepp på vad som ursprungligen var och tillhörde andlighet. Om det inte vore för modern psykologis inkompetens skulle man även kunna ersätta andlighet med begreppet psykologi. Psykologi är och betyder vetenskapen om sinnet eller själen. Riktig psykologi är väsentlig självinsikt som härrör från ihågkommelse av egna livsmönster och kunskap om det inre vittnet. Ordet ande är ett antikt begrepp som ursprungligen stod för tankar och intellektet. Intellektet kallas ibland i antika texter för andesinnet. Andlighet var att meditera och filosofera över väsentlig vägledning genom sinnet. Och en ande eller en ängel var en tanke eller en idé, inte något övernaturligt väsen. Den andliga världen är inte någon övernaturlig eller parallell verklighet som existerar någonstans där ute. Den andliga världen var och är den inre världen i sinnet, en osynlig värld av kunskap och idéer och psykologiska tillstånd. Jag säger inte att det inte kan finnas andra världar och dimensioner med okända varelser där ute. Men även om det skulle upptäckas så är det inte det religioner och andliga texter ursprungligen pratar om. Så antika andliga skrifter är aldrig ett stöd eller bevis för övernaturliga väsen. Allt sådant är feltolkningar. Karaktärerna i andliga dokument representerar dessa idéer och psykologiska tillstånd som i brist på rätt undervisning från de som var upphovsmän till dokumenten feltolkas som enbart historiska individer eller gudar som sedan tillbes på ett imiterande och vidskepligt sätt. Andliga skrifter var antik psykologi som enbart använde sig av historiska och världsliga symboler eller människor som analogi för inre mentala tillstånd och attityder. Så för att sammanfatta, andlighet kan översättas som väsentlighet eller antik psykologi.